Det har snackades om att ni kanske skulle lämna. Alltså? Alltså de sa det där. Ja, men vi var ju rädda för det. Igen. Ja. Ja. Ja, men vi hade var mitten. Näst sist vlogg vi i vi poäng. Vi vet ju att Ravelia har ju mycket röster. Ja. Så att det är lite pirrigt var det. Det är klart. Men samtidigt var vi sjukt nöjda. Det var det vi sa. Åker vi så har vi ändå gjort det som vi gillar. Mm. Och sen är vi väldigt glada att vi är kvar. För då gillade ju publiken det vi bjöd på. Ja, men det var som hörde av sig till mig typ. Och skrev att det var det bästa vi hade gjort och så. Så jag kände ändå att tittarna kanske såg det på ett annat sätt. Så jag kände mig ändå nöjd. Och juryns poäng, feedback, vad säger ni om dem? Ja, jag vill ha högre poäng. Ja. Förstår du det? Gärna mer nästa vecka, tack. Ja, tack. Ja, men alltså, blir man, eller var liksom förvirring, eller? Jag vet inte, alltså, samtidigt fick vi ändå högre än förra veckan. Så jag har ju, men gurvan går för långsamt för mig, känner jag. Så jag vet inte, vi får steppa upp och träna ännu mer. Mm. Jag är lipad åt er alltså. Det var inte jag som gjorde något. Det är barnsliga larvig bara. Herregud. Men okej, men med nästa vecka, det var rep som aldrig varit med förut. Ja, du precis. Sjöng. Ja. Vad ska ni göra nästa vecka, Sigrid? Nästa vecka har vi swingvecka. Och vi har en jättenice dans som heter Charleston. Kan man ju swinga sig i repet igen kanske? Ja, det kan vi göra. Det blir väldigt som alla. Typ Great Gatsby, så är det lite den dansen. Mm, och den här fjärden i håret, pannbandet, kostymen, bälten. Ja. Det blir kul. Sjovigt, det är det. Men du förlorar imorgon. Ja. Grattis till förskott. Kommer du få en ledig dag? Eller nej. Kanske jag ska fråga dig. Ja. Nej, vi ska inte dansa, men jag ska iväg och spela. Jag har 2 gig imorgon, så jag är borta hela dagen. Ja. Så det blir en dag mindre att träna? Vi brukar inte träna på lördagar faktiskt. Jag får en dag ledigt i veckan. Och då jobbar du? Ja. Perfekt. Vad det fanns då? Ja. Men vill du inte bli lite fyra? Men jag tror jag stannar kanske på efterfesten här till klockan 12 och så tar vi det där. Så kan jag köra hem sen. Hur gammal blir du? Får man fråga sen? 29. Oj, jag är ganska ung fortfarande, känner jag.